Det är lätt att få uppfattningen att hyggesfritt skogsbruk är något nytt. Nu när vi har levt snart en mansålder med nästan bara trakthyggesbruk. Anna Stens är historiker på Umeå universitet. De här hyggesfria metoderna som vi diskuterar idag, många av dem är ju inte nya, utan det är ju sådana metoder som man använde sig av under tidigt 1900-tal. Skogen i Sverige har utnyttjats så länge som människor har funnits i vårt land. Vi har byggt hus och båtar, fått värme, exporterat tjära och pottaska och huggit kolved. Men det var med sågverken som det organiserade skogsbruket fick fart på 1800-talet. Och dessutom spred sig norrut och in i landet. I början var jakten störst på de grövsta timmerträden. Men med massaindustrin fick även de klenare träden ett värde. Avverkningarna slet hårt på skogarna. Och det väcktes en debatt om skogsbruket var hållbart. En debatt som resulterade i vår första moderna skogsvårdslag 1903. En av debattörerna var Uno Valmo som förespråkade vad han själv kallade ordnad blädning. Men hans råd var inte blädning i dagens betydelse utan vanlig gallring av äldre skog och föryngring genom luckhuggning. Det finns en förenklad bild om att man har gått från dimensionsavverkning till blädning till trakthyggesbruk, men så har det inte riktigt sett ut. Ja, vi hade trakthyggesbruket dominerade definitivt efter 1950. Men före det så var det ju väldigt många olika metoder som användes samtidigt. På 1950-talet bestämde sig staten för att restaurera skogarna i framförallt Norrland. Blädningen hade fått ibland oförskyllt skulden för så kallade tras- och restskogar. Trakthyggesbruket skulle istället se till att det blev en nystart med täta, välväxande skogar. Det blev början på kalhyggesepoken. Men i början av 1970-talet växte kritiken, inte minst från miljörörelsen. Kalhyggesutredningen pekade på problemen, men fortfarande var kalhygget norm och blev det ännu starkare i 1979 års skogsvårdslag. Det var först med 1993 års lag som alternativa brukningsformer blev uppmuntrade. Skogsvårdslagen är väldigt tillåtande för att man kan välja hur man vill bruka skogen. Vad som är viktigt är att man kan få upp en ny skog efter en avverkning. Och det är hyggesfritt skogsbruk bygger på naturlig föryngring. Så att det vill till att man har en mark där det går att få upp en naturlig föryngring.